Yep. Today it is September. What day is it? September 16, 2018. We are right now in Shinsaibashi in Osaka. We have a big fucking, how would you say that in English? Pumpa. Pumpkin, thank you. She's trying to open an onigiri, but that's not how you open an onigiri. I don't even know how you open an onigiri. The right, I know. Then you live there in 2 years. We're outside big step, we're waiting for everything to open. Because today is gonna be a day in Shinsaibashi. Slash Namba. This. Look at all the decorations around here, yo. Ta-da, ta-da. Ta-da. Look at the place of Shinsaibashi, yo. Och hur låter vi gaijins då? Yuki! Trash. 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 Meron pie and ice cream in Shinsaibashi's back, yo. Look at that. Oishii desu yo. Oishii desu ne. いただきます。Must. Look at her hair. It's fucked up. I think fun. What is it? Hard to see, right? Mama. Hey, Mama. Go up, count. Ride it. Oh no. Oh nay. Nay. Oh no. Är vi tillbaka? Åh, men det är en godisaffär! Ja. Nu är vi här igen ju. Vi är här igen. The other one. All right, I need to relocate. Vi är i Namba. Namba, Namba, Namba. Tror jag snart att Nellis får komma över gatan också. Hon står där borta. Hon hann inte över. Nu får Nellis snart gå. Kom då Nellis, kom. Hajaku, hajaku. Hajaku, hajaku.
早く早くお願いします。ドルバン寿司ta någon sån där stor omulett. Ja, ta det. Ta sån. Den där med räk. Ja, precis. Ja, nej, den vanliga som man har i Sverige. Ja, den är god. Vad gjorde du nu då? Man kanske bara får beställa ett visst. Du beställer rum till B7. Det betyder att du får allihopa. I know, right? I'm hungry. Nu rullar vår kasse ner. Till my shopping, this is what costs it. Look at this. This is one day since I was actually with Michelle. You can't look good. You can't. Det var lite, det var mycket band med lite sushi. Vad tog du för något? Jag har lagt det så. Ja, den där är god. Är det laxen tillagad? Nej, den är rå. Den är god. Är den god? Men frågan är den god? Nej, det är skönt. Jag ser ut som hej, kom och hjälp mig. Ingen kom. I look like come and help me and no one came. We are dropping it. No, no, no. Hello. Yo, eating sushi. This is yours. This is her pile. This is my pile.